Ja, visst. Ja, god afton mina damer och herrar och hjärtligt välkomna till årets revy. Välkomna hit ikväll. Mycket välkomna. Som ni ska få smaka. Trevligt att ni är här. Det är smaklig motiv. Hoppas att hela min dag låter ner. Sitter ni ikväll? Hjärtligt välkomna hit ikväll ska ni vara. Vi hoppas att ni ska få en riktigt trevlig afton här på restaurangen Folkets hus. Inne på det lätta skämtet. Manneström med sitt dragspel. Manneström han steker sin ljus ut i snö, tagen ifrån åsen när den sunnande vind brusar på sig. Så många kryddor som redan finns på hans hylla. Gurkmeja, rosmarin, kapris och pepparkorn. Happy birthday to you. Just nu är det många som ringer. Du har köplats nummer 1. Kö? Ja, jag ser ingen kö. Ja, jag kan väl passa på att fråga dig hur gick med din undersökning angående ditt bostad? Dansa, jo, tack Mona. Men Mona, sopa framför din egen dag nu. Du med din Toblerone, din lilla gottegris. Det innebär att varje parti har 5 sekunder till ett inledningsanförande. Kamrater! Jag avgick igår, så jag har inte mycket att säga. Så det får bli som vanligt. Jag håller med Håkan. Men titta här. Vad står det? Datumet har gått ut. Nej, då vet jag vad de är köpta. Jag sa att det inte var roligt. Vi vill inte ha varje här i Svenljunga. Unga! Vilka unga? Ja, men det heter ju Svenljunga! Om vi vill värna om allt det sköna, det som naturen oss själva gav, nog skulle framgångar då vi bröna och lämna vidare friska av. Vi köper kläder. Trevligt att du kunde vara med oss idag. Alla sällskapsdans, vi tango, så kan få en man.
västtyska man. Och vad det blir hett när man håller tätt. Han böjer